Beef nummer 2. En uitrekening de bederaar Linus met 5 is stellet voor het multipliceren met 5. Op fix zware 20. Zo, ik denk erpo het tal som Linus rokado dividera met 5. Då fick han 20, inte 200. Så om vi löser den här ekvationen då så får vi multiplicera med 5. Sen x är lika med 100. Men han skulle ju multiplicera istället så 5x är lika med 5 multiplicera med 100. Det talet som han skulle multiplicera är 100. Så det skulle vara 500. Så vilket var det rätta svaret? Det skulle vara 500.